Hej, jag heter Roland Olsson. Jag har skrivit några böcker på senare år. Och här och nu ska jag läsa några texter ur en av de här böckerna. Och det är den som kallas för Senaste nytt från 1800-talet på Gotland. Men innan jag börjar läsa i den boken så ska jag prata lite om vem jag är. En liten kort presentation. Jag är född i Vamlingbo på Storsjöret. För snart 75 år sedan på en liten gård, en liten bondgård som heter Stenstugo. Jag gick mina första skolår i Vamlingbo, hemsocknen. Och sen var det dags för Öja i 3 år. Sen kom jag in på realskolan i Hemse i 4 år. Och sen bar det vidare till Visby och läroverket där jag tog studenten efter 3 år. Sen skulle jag in och göra militärtjänst. Och på den tiden var det så för den som var uttagen till underofficersutbildning att det var uppdelat i 2 perioder. Och mellanrummet där, det var exakt ett läsår i skolan. Så då tänkte jag att det skulle vara kalas om man kunde få ett lärarvik under den perioden. Och tänk att det fick jag. Jag var lärare i Bursvik under 1 år. Jag var bara några år äldre än eleverna, men det funkar bra ändå. Sen när jag var färdig med det militära, då fick jag en förfrågan från Gotlands Allehanda om jag hade lust att börja där som journalist. Jag hade kommit läge för det genom att vara lite bygdemeddelande och skriva lite för Allehanda på min fritid. Och då tänkte jag ett tag och sa att ja, men det kan jag väl. Jag kan väl försöka med det. Så jag började där som volontär som det kallas för, alltså en form av lärling. Och det bar sig inte bättre än att jag blev kvar där i 42 år innan jag gick i pension. Under tiden där som jag jobbade på tidningen så höll jag också mycket på med revy och teater. Jag var med och startade Gotlandsrevyn, skrev texter och agerade i 20 säsonger. Jag har varit med och startat Båtar vid teatern och skrivit texter där och spelat med också. Sen har jag då som pensionär ägnat mig åt att skriva böcker och hålla föreläsningar. Och som sagt var, nu ska jag läsa några texter ur en bok som heter Senaste nytt från 1800-talet på Gotland. Det första kapitlet i den boken, det är ett antal notiser. En notis från varje socken på Gotland faktiskt. Och det finns ju 92 socknar. Men det vill jag visa att för den här boken bygger jag på tidningsuppgifter helt och hållet. Att tidningarna minsann har varit runt och fiskat upp nyheter från hela Gotland. Den här första notisen är från Bunge. Rubriken är, det hade skomakarens ko i magen. Augusti 1899. Häromdagen måste en skomakare i Bunge nedslakta en ko som hade varit sjuk. Då man öppnade buken på kreaturet fann man i magsäcken en skomakarkniv med ett omkring 8 tum långt skarpt blad, 2 stycken 2 tum spik, en hel massa läderbitar och annan bråte. Butle. Piga stal 10 hönor och en tupp. Februari 1876. Införpassad till cellfängelset blev den 7 februari pigan Anna Katarina Rosvall från Välinge i Botle. Hon var misstänkt för att ha stulit 10 hönor och en tupp samt dessutom begått förfalskningsbrott. Hönsen hade Anna Katarina dock packat så väl i en korg att de genast dog av kvävning. Därför försökte hon göra sig kvitt dem, men det var när hon gjorde detta som hon blev upptäckt. Dalhem. Bollspel istället för predikan. Augusti 1885. Mässfall inträffade i Dalhem förliden söndag. När församlingen suttit och väntat en timme i kyrkan tycktes väntan bliva den för lång. Varför en del gick sin väg hem till sitt, en annan del till en äng i närheten förlustande sig med bollspel och en tredje del kvarstannade i kyrkan och sjöng psalmer, ackompanjerade av orgelnisten. Kräklingbo. Iglarna ger mormor pengar. Oktober 1874.
Vid Heideby i Kräklingbo lever en gammal hedersgumma. Av gammal som ung i trakten kallad mormor. Vilken är hur hon uppnått den höga åldern av 89 år. Ännu är raskare i sina göromål än många som är uppnått ens hälften av hennes levnadsår. Sin egen lilla handkassa förtjänar den förträffliga gamla med att plocka blodiglar i myrarna. Vilket tillgår så att mormor vadar ut i vattnet och låter iglarna suga sig fast vid benen. Senast i tisdags var gumman inne i Visby och sålde på apoteket icke mindre än 500 iglar. För vilka hon bekom 20 kronor. Visby. Muren rasade vid Österport. September 1871. Igår klockan 2 middagstiden förekom åter en större skada på stadsmuren då en sträcka därav vid Österport rasade. Innanför muren är uthusbyggnader tillhöriga kapten Kjellander vilka till en del förlorade ena sidoväggen. Öja. Han kunde äta sill han. April 1892. En fattig arbetare i Öja med väldig kroppsbyggnad, känd för sin goda aptit, bjöds för kort tid sedan i en salobod i Borsvik på gratis spisning av sill, så mycket han kunde förtära. Mannen lät det bjuda sig för andra gången, utan tog sig genast an med anrättningen och förtärde på några minuter 11, säger 11 stycken, så kallade storsill, utan att besvära sig med att avtaga huvudena eller rensa sillen. Därmed är det slut på notisläsningen och jag övergår till en lite längre historia som handlar om ett biskopsval. Rubriken lyder: alla trodde Olof i Hablingbo skulle bli biskop, men kungen utnämnde Nils Gardell i Havdhem. Den gamle biskopen hade dött. Johan Möller hette han och han blev biskop i Visby stift år 1796. I 9 år hade han haft hand om östiftets kräkla när han som 67-åring avled år 1805. Biskop Johan gjorde sig under sina Gotlandsår känd som den som gillade ordning och reda och som agerade med kraft och allvar. Det var inga fel på biskopen. Han kunde ju inte rå för att han var född i Mortsjötorp i Sörmland. I 20 år innan han blev biskop tjänstgjorde han som kyrkoherde i Västerhaninge. Föga anande att denna ort i ett långt senare sammanhang skulle bli känd som hemort för den från televisionen i hela riket allmänt kände Bosse Nygammalt Larsson. Teologie doktor kunde han minsann med all rätt kalla sig, denne Johan Möller. Nu skulle alltså det tomrum som han lämnade efter sig fyllas och nu skulle en ny biskop väljas. De gotländska prästerna, som var många på den här tiden, då man inte ens hade snuddat vid tanken på att slå ihop pastorat, ställde sig bakom en gemensam tanke. Nu måste vi få en gotlänning som högste herde. Alla som innehaft biskopsämbetet på ön Gotland under de senaste 150 åren hade kommit från fastlandet. På den här tiden var staten och kyrkan ett. Den som till syvende och sist utnämnde nya biskopar var ingen mindre än hans majestät konungen. Han hette nu Gustav den fjärde Adolf och var son till Gustav den tredje. Det fanns en biskopskandidat på Gotland som var överlägsen alla andra när det gällde meriter och lärdom. Olof Foreus hette han och han var präst i Hablingbo. Han hade nu uppnått 50 års ålder och hade den erfarenhet som kunde krävas. Han hade varit präst i Hablingbo i 25 års tid. Han hade varit riksdagsman och han var dessutom hovpredikant. Han var inte bara lång, han var slug också, sa folk. Det är klart att som hovpredikant så kände han kungen.
Olof Foreus skulle bli biskop. Nu kändes det lite futtigt att presentera en kandidatlista med bara ett namn. Åtminstone tre borde man ju ha på listan. Som tvåa kunde väl Nils Gardell i Havdem duga. Han var väl lite för gammal egentligen med sina nära 70 år. Men vad spelade det för roll? Han skulle ju i alla fall inte bli aktuell för ämbetet. Nils Gardell hade varit kyrkoherde och prost i Havdem länge. Och han hade också varit riksdagsman. Det hade ingen betydelse i sammanhanget, men kandidaten nummer ett var hans svåger. Gardell var gift med Hablingboprästens syster. Trea på listan fick kyrkoherden i Endre, Lars Lyth, bli. Så småningom hade ärendet med utnämnande av ny biskop på Gotland kommit upp på agendan hos Gustav IV Adolf. Han beklagar sig för sina rådmän att han hade så dålig kläm på tvåan och trean på gotlänningarnas lista. Ettan, Olof Foreus, kände han ju väl till. Rådmännen undrar då om han inte bara kunde slå till och utnämna Foreus. Nej, sa kungen med eftertryck. Den mannen kommer jag aldrig att utnämna. Någon motivering till detta bestämda nej gav kungen inte. Trots att han inte ansåg sig ha tillräckligt beslutsunderlag valde han att utnämna Nils Gardell i Havdem till biskop över Gotland. För det gotländska prästerskapet var detta ett sensationellt val och obegripligt. Nyheter spreds inte i etern på den här tiden. En människa måste på något sätt till för att föra över budskap av nyhetskaraktär från ett ställe till ett annat. Så kom det sig att en lördagskväll kom en kurir till prästgården i Havdem och överlämnade det skriftliga beviset på att Nils Gardell nu kunde kalla sig biskop. Den nyutnämnde kändes inte alls bekväm med detta. Varför skulle han? Han tyckte till och med att det var nästan lite för galet att han hade blivit utnämnd till biskop. Gardells hustru, hon tog saken på ett helt annat sätt. Hon tyckte att det verkade mycket roligare att vara biskopinna än att ha en bror som var biskop. Hur som helst så kändes det nödvändigt för paret Gardell att prata om den här saken med svågen, brodern i Hablingbo. Han var troligen ovetande om att han hade blivit ratad. När söndagens gudstjänst bestyr var avklarade får herrskapet Gardell till prästgården i Hablingbo, som faktiskt ligger nästan på gångavstånd från Havdem. Det är i princip bara Libnarve kvejar i Milan. De sammanträffar med Olof och tog lite trevande upp saken det gällde, biskopsutnämningen. Det visade sig att Olof inte var ett dugg överraskad över att han hade blivit förbigången. Jag var helt klar över att det skulle bli så här, sa han och fortsatte. Det var naturligtvis dumt av mig, men en gång när jag var i samspråk med kungen tänkte jag mig inte för, utan tog fram min snusdosa och la in en pris i majestätets åsyn. Jag förstod snabbt att jag hade gjort något mycket olämpligt och bad genast om ursäkt. Det hjälpte inte. Kungen vände tvärt och gick sin väg, och sedan dess har vi inte haft någon kontakt. Nämen, käre bror, sa den nya biskopinnan. Det var alltså en prissnus som gjorde att du inte blev biskop. Ja, sa Olof och suckade. Så är det. Då ska jag läsa en annan, lite längre berättelse som i och för sig är från 1700-talet. Boken heter senast nytt från 1800-talet, men jag kunde liksom inte låta bli att ta med den här historien som har rubriken Plötsligt hände det för pigan Gertrud vid Myrungs. Gertrud Jakobs dotter var piga vid Myrungs i Linde. En vacker dag sommaren år 1773 fick hon beskedet att hon hade vunnit pengar. En ganska rejäl summa faktiskt i svenska nummerlotteriet. 100 daler silvermynt, sa de. Var det verkligen sant? De sa ju också att hon inte skulle få ut pengarna förrän hon hade gift sig. Var det sant eller var det bara skoj alltihop?
Och det konstigaste av allt, hur kunde hon vinna när hon inte hade någon lott? Så småningom klarnade det för Gertrud Jakobsdotter och hennes närmaste omgivning. Nummerlotteriet var visst ett ganska nytt statligt lotteri. Det sades att det var den nya kungen, Gustav III, som hade hittat på det. Det var väl ett försök att dra in mer pengar till statskassan förstås. Folk som hade råd fick köpa lotter hos någon av nummerlotteriets kommissionärer. När det sen var dags för dragning, då gällde det att bevaka sina intressen och se om man vann. Dragning var det 17 gånger om året. Man kunde skaffa sig en speciell almanacka om man ville ha hjälp att hålla ordning på alla dragningar. Sen var det också en speciell vinstmöjlighet som gällde för 5 av allmogens ogifta döttrar i åldern 15-24 år. Ingen av dessa behövde själva köpa någon lott. Ja, det hade de väl förresten inte pengar till heller. Landshövdingarna i respektive län hade som uppgift att upprätta en lista över flickor vilka uppfyllde kriterierna och alltså blev vinnarkandidater i nummerlotteriet. Vid nummerlotteriets 6:e dragning, 10 juli 1773, hände det plötsligt. Gertrud Jakobsdotter på Gotland blev vinnare tillsammans med 4 andra flickor. Den som inte trodde det kunde ju skaffa sig tillgång till inrikes tidningar för 12 juli 1773. Där stod det vilka vinnarna var. 1773 fick Gertrud inte ut sina vinstpengar. Inte heller 1774 hade hon kvalificerat sig för att få slantarna. Men den 22 oktober 1775 hände det. Då stod bröllopet. Då gifte sig Gertrud Jakobsdotter med drängen Olof Olofsson från Alva. Nu var det upp till bevis för nummerlotteriet. I nummer 4 av inrikes tidningar för 1776 hittar man beviset. Det föll på Gotlands landshövding, baronen med mera, Carl Otto von Segebaden, att personligen se till att pengarna kom vinnaren till del. Tänk att självaste landshövdingen, som man hört så mycket om, skulle komma till Hemse kyrka och överlämna priset. I drygt 10 år hade han regerat Gotland, eller försökt i alla fall. Gotländska bönder var inte mycket för de nymodigheter som landshövdingen ständigt ville införa. Gotlandsbönderna ville inte köra med oxar som landshövdingen pläderade för. Var man gotlänning så skulle man köra med häst. Bönderna gillade inte heller tanken på att man skulle genomföra skifte av åkermark så att varje bonde skulle få sina ägor bättre samlade. Hur skulle det gå till? Allmogen tyckte inte alls heller om när de i brådaste tiden kommenderades av landshövdingen till vägarbete fjärran från hemmet. Och så ville han att allmogen skulle äta potatis, sån grismat. Nu hade denna vid det här laget 57-årige landshövding i svår väderlek och besvärligt väglag tagit sig hela vägen från residenset till Hemse bara för att dela ut 100 daler silvermynt till pigan Gertrud Jakobsdotter. Efter gudstjänstens slut tog landshövdingen till orda. Till att börja med prisade han med svulstiga fraser vår allernådigste konung och framhöll att hans hulda försorg sträcker sig till alla trogna undersåtare och hela sitt rike i gemen. Hans försorg är så stor, så om så prisvärdig att den ut i varje svenskt hjärta förtjänar den djupaste undersåteliga vördnad. Oj, sa han, bredde på den där landshövdingen. Han pratade om de otaliga prov som vår stora och välgörande konung dagligen giver det svenska folket av sin ofattbara huldhet och nåd, och så vidare. Det tog en stund till innan han kom till dagens ärende. Efter att ha förklarat hur lotteriet fungerade vände han så till vinnaren och höll tal. Därefter vände sig landshövdingen till övriga närvarande. Han framhöll att ingen borde förhålla sig kallsinning till lotterivinsten och dess utdelande. Särskilt påpekade baronen att det var eder egen sockenkvinna som fått del av nåden att vinna.
Det som hänt henne kan mycket väl hända andra av era barn, menade hövdingen. När han så till slut kommit till slutklämmen på sitt tal uppmanar han alla att med mig av troget hjärta önska och säga: leve vår store konung Gustav. Dessa orden blev genast av hela församlingen med allmänt genljud på samma sätt utropade, vilket såväl landshövdingen som församlingen flera gånger itererade, upprepade. Därefter sjöngs sjunde versen av psalm 358 i Svenska psalmboken, vår konung väl bevara. Därefter var det dags för landshövdingen att i svår vederlek och besvärligt väglag bege sig hem. Allra sist, hur mycket motsvarar 100 daler silvermynt i dagens penningvärde, kan man undra. Enligt Kungliga myntkabinettet är svaret, om man går på löneindex, 177 000 kronor.